Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Maria Nilsson, Liberalerna, och Anna Johansson, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Vid årsskiftet stängde Ringhals 1 och de kraftigt stigande elpriserna har gett Vattenfall rätt. För företaget Vattenfall alltså har det åtminstone än så länge varit en mycket bra affär. Ännu mer planerbar elproduktion försvann från södra Sverige. Vi kan välja att se det här som att elmarknaden fungerar som den ska. När efterfrågan ökar stiger priset och elförbrukarna anpassar sig. Baksidan är att de brutala prissvängningarna på elmarknaden får mycket allvarliga konsekvenser. Kunderna betalar dyrt. Industrin har till och med fått dra ner produktionen. Min fråga till statsminister Stefan Löfven: hade det varit gynnsamt eller ogynnsamt för svensk ekonomi om Ringhals 1 varit i drift idag? Tack så mycket. Statsminister Stefan Löfven, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Eftersom vi har mer elproduktion än någonsin så är det ju då återigen det inte just det som är problemet, utan det är effektproblemet, och det har framförallt att göra med transmission att göra. Hur för vi över, inte minst från norra till södra Sverige, men också att vi behöver fler kraftvärmeverk. Som jag sa när den överenskommelsen slöts här, energiöverenskommelsen, så var ju syftet att skapa långsiktiga spelregler, och det gjorde vi, och det är därför vi har sån ökning nu av investeringar i energiproduktion, i elproduktion, en rejäl ökning. Och vi underlättade för svensk kärnkraft då, vi gjorde det billigare. Men det visar sig att man inte vill investera, och det beror på att priset ofta har varit för lågt. Jag har inget emot ett lågt elpris, men det är faktiskt anledningen till att det inte sker några investeringar. Och med de kalkyler som finns så är väl, kan man väl säga att kärnkraftselen kommer att vara ungefär dubbelt så dyr som den el vi har nu. Sveriges företag har det billigaste elen i Europa, i EU. Tack så mycket. Maria Nilsson, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Vi betalar dyrt för polsk, tysk och dansk kolkraft. Ska dra på extra för vår skull. Det är inte hållbar politik, och med all respekt för statsministerns svar så tycker jag nog att han svävar lite på målet. Så jag upprepar, vad är statsministerns budskap till Holmen AB som förra veckan såg sig tvungen att dra ner på produktionen? Tack så mycket, statsminister Stefan Löfven, varsågod. Återigen att vi måste bygga bort effektbristen. Det är där som vi måste sätta våra insatser. Det innebär mer kraftledningar, och det är därför Svenska kraftnät har större investeringsplaner än på många, många år. Det är historiskt stora. Så det är både från norr till söder, men också de regionala näten. Sen kommer vi att behöva bygga ut också de lokala med decentraliserade elnät, se till att vi kan lagra el. Men vi har stora industrier som gör stora investeringar i Sverige just nu. Tack vare att vi har så billig el. Tack så mycket.